Hej, jag har en kompis. Min kompis mår väldigt dåligt. Jag gillar inte att man inte blir tagen på allvar. Att man inte exempel skickar ut en ambulans. Att man som anhörig eller vän eller kompis inte få anhörig stöd eller hjälp efter en specifik händelse. Gjorde man rätt eller gjorde man fel? Och så vidare. Delvis på besparingar som vård och omsorg gör, så sker vissa saker som inte får hända. Jag har själv hört och sett och varit med om vissa händelser som jag trodde inte jag skulle behöva vara med om. Därav så vill jag uppmana alla bloggare, videobloggare, sjukvård och all annan omsorg. Försök hjälpa alla dessa personer som verkligen behöver hjälp. Jag, som heter Christer Eklund, ger denna uppmaning till er alla. Även journalister, även de som intresserar sig inom vård och omsorg, att göra någonting för att vi måste kunna få en vettig psykiatrisk vård. När man har exempelvis ett brutet ben, bruten arm eller ett stort sår, så får vi hjälp direkt. Den osynliga sjukdomen som inte syns att man har. Det kan vara ett dolt handikapp. Det kan vara någon form av annan funktionsnedsättning som man har. Inom exempel neuropsykiatrisk funktionsnedsättning. NPF. Alltså ADHD, Aspergers med flera. Det kan vara precis vad som helst inom psykiatrin. Jag tycker att alla borde ta sitt ansvar, oavsett besparingar. Så fort någon bryter ett ben, då får man hjälp. Men så fort man ringer och vill ha hjälp inom sin själsliga sjukdom, då har jag sett och hört och varit med om otaliga saker som jag tror ingen vill vara med om. Alla behöver en handlingsplan. Då menar jag alltså allt från sjukvård till gruppbostäder och inom allt. Både funktionshindrade personer och normalstörda, som jag vill kalla dem för, kan drabbas av just psykisk ohälsa. Jag säger så här, någonting måste ske, och helst nu, inte imorgon, inte om ett år, utan just nu. Något som jag önskar som vän, medmänniska, anhörig och framförallt som individ som gärna vill ta kontakt med jourhavande psykiatriker, psykolog, kurator, måste kunna hitta ett nummer som man kan ringa till. Inte 112, inte 114 14, inte 1177,
utan ett specifikt nummer där alla kan ringa och få råd om just psykisk ohälsa. För min del känner jag, har jag många inom min omkrets, både på nätet men också i mitt dagliga liv, in real life, som har psykisk ohälsa. Så att till er alla bloggare, journalister, videobloggare, även inom sjukvård och allting sånt, ta nu chansen och ta ditt strå till stacken och var en medmänniska och hjälp till. Så borde den här världen sett lite annorlunda ut inom psykisk ohälsa. Jag kommer att göra det. Jag bloggar. Jag videobloggar. Jag instagrammar och twittrar. Och min blogg heter www.diggo.se. Instagram och Twitter har jag @diggo.se i ett ord. Alltså @diggo.se i ett ord för Instagram och för Twitter. Och självklart så har jag en videokanal som heter thediggo.se. Och ja, jag kommer att försöka sprida budskapet. Och man är inte ensam. Ensam är inte stark. Om alla hjälps åt så tror jag att vi i vårt samhälle kommer att få ett bättre samhälle. Både inom sjukvården och inom annan vård och omsorg. Tack för att du har tagit tid att titta på det här klippet. Tack för att du gör någonting, även om det kanske inte märks just idag. Tack för att du är en medmänniska. Och tack till alla anhöriga och vänner som hjälps åt när det väl behövs. Och tack än en gång för att ni har sett det här klippet. Jag är djupt tacksam och glad för att du gör någonting